hoppas hon bara bet upp pälsen så hon inte tar själva svansen. Ja, det skulle ju ändå. Jag tror att det är när hon säger till. Ja. Du tror lite, Anna. Det är som inte ens tyckte om katterna från början. Några valpar innan så det är ja. Inte ett stort skillnad. Nu börjar hon bli lite irriterad på det. Ja, nu säger hon till dig. Nu får du sluta.